då tar vi och startar upp en ny vlogg här. Det är fredag. Och ja, vi startade upp precis den här direkt efter vi avslutade den förra. Med att nu har vi varit på stranden. Vi var ju tvungen att göra det. Det känns så här prioriterat att se hur det är på stranden. Och idag är också den varmaste dagen, tror jag, hittills i sommar. Har vi sett någon temperatur? Ingen riktig. Det är 25-26 grader. Ja, någonstans 25-26. Och vi har varit där ett par timmar nu. Och det får räcka så att vi inte blir allt för brända. Går det bra, Signe? Var det kul att bada? Ja, vi får nog återbesöka den här stranden sen. Ja, nu ska vi testa uteduschen. Är det det som är planen? Våran husvagn har ju en utedusch. Husvagn? Ja, titta. Vilken överraskning, Ture. Ja, de har en husvagn, ja. Ture, du älskade stranden, det kan man ju lugnt säga. Han har ju simmat runt i sanden. Inte i vattnet, utan sanden. Ja, inte precis. Han valde sanden. Ja. Så är det. Nej, vi tar och letar oss tillbaka till husvagnen och det blåser lite grann här. Det blir lite dåligt ljud. Nu ska vi åka till Långa Erik och möta upp Hampus. Hampus tog cykeln och cyklade till Långa Erik och så nu tar vi bilen dit. Så vi ses där. Ja, där är Långe Erik. Ja, titta hit då. 1, 2 och 7. Ture! Ture! Birk, du syns inte. Birk, hej. Ture, hej. Titta här, tjingeling. Signe, du har hår i mitt ansikte. Ser du det? Vad fint det här blir. Ja, herregud. Ja, det blir nog bra. Så, befinner vi oss vid Ölands norra udde och fyren Långe Erik. Och det är ju lite fint eftersom vi har 5 stycken Erik med oss också. Ja. Alla här heter ju Erik andra namn, förutom Erik som heter dig första namn. Ja, jag heter inte Erik, men alla barnen här. Ja, så. Nu är vi på stranden där och de håller på att bygga sådana här stentorn. Eller vad det nu heter. Som alla verkar göra som kommer hit. Jag vet inte varför. Nej, det är en sån här grej. Jag tror att människan, det är bara så att man, finns det stenar måste man lägga dem på varandra. Liksom. Ja. Det är någon slags grej bara. Mm. Vem har bajsat? Skitnöjd. Största bajsningen på husvagnstoaletten. Ja, just det. Han har äntligen invigt husvagnstoan. Vad bra! Hörrni, klockan är snart 8 på kvällen och barnen är under läggning. Nu har vi redan börjat skeka iväg med läggtiden. Alltså det här är inte okej. Nej, det är det faktiskt inte. Det
Vi brukar vara ganska duktiga på att hålla läggtiderna, men... Alltså jag inbillar mig nog varje gång att det gör ju ingenting om något en liten stund till. Jo, det gör det. Vem ska ta hand om det här imorgon? Ja. För det här betyder ju bara att imorgon, så det sover. Man sover för lite. Ja. För de kommer ju vakna samma tid, givetvis. Ja. Nej, man måste bara hålla rutinen så blir allting så inte mycket bättre. Det gör ju det. Så att vi ska skärpa till oss nu. Mm. Note to self, liksom. De får sin sömn, vi får en egen tid. Liksom. Ja, men precis. Alla är ändå glada. Alla nöjda och glada. Nej, så här var det också att vi hade en klocka som var felinställd. Ja, jag frågade faktiskt Erik, vad är klockan? Och så kollade han på klockan. Så bara, nej men den är 18.30 eller vad det är. Så här, ja, nej men då är det lugnt. Då kan ju den vara ute upp en stund till, liksom. Ja. Så började vi kolla, satt oss ner vid bordet, tog det lite lugnt. Så bara, 19.11. Ja, det här stämmer ju inte. Den sa ju 18. Då var klockan här fel. Ja. Så om vi ställer om den klockan och så skärper vi till oss lite grann så blir det här bra. Ja, så bra. Vad har vi hunnit med nu då sen sist? Vi har hunnit i tomatröder. Ja, det har vi. Alltså, ja, precis. Linda är tomatröd. Och alldeles vit här, alltid. Och, ja, men precis. Du är vit här. Erik kan bli ju vit liksom. Här, ja, jättesnyggt. Ja. Och, ja, det var det här som vi tänkte skulle prata lite grann om nu då. Ni vet ju att vi har använt tvättmaskinen och den funkar bra. Sen har vi fått följdfrågor på den, såg jag. Och följdfrågorna lyder så här att hur sköljer man? Byter man vatten manuellt? Ja, det gör man. Alltså den här är ju väldigt simpel i sin konstruktion. Så man fyller på. Tvättar det och det tar en kvart, 20 minuter eller en kvart tar det. Sen tömmer man den, sen fyller man vatten, så kör man den en kvart till. Och då har man ju fått liksom tvättning och sköljning och sen centrifugerar man om man vill och det tar 5 minuter. Ja, så att så funkar det och nu är det dags för att tvätta. Men det är också dags för att duscha för jag har ju cyklat mina 3 mil idag. Jag var ju till Lång-Erik här och tittade en sväng och då blev jag ganska svettig. Och det här med... Vänta. Nu ska vi se här. Om du får till det här. Det är inte så svärt. Oj, oj. Man kan ju tänka så här också att vi bor ju på en camping. Vi skulle kunna använda duschen i servicehuset då. Men då ska man ju också... Nej, det här är en dusch. Vad gör du uppe? Gå och lägger. Man kan även ha en tvättstuga också. Ja, du har en utomhus tvättstuga slash dusch nu, Linda. Du måste dra ut den från varsitt håll, kanske. Det här är avancerade grejer. Nej, men det är som att den har kryssen. Ja, det är ett tält. Det är ett duschtält. Ja, kolla vad coolt. ja. Nej, men vi har ju utomhusdusch på våran husvagn ju. Men hör ni barna? Ja, vad gör ni uppe allihopa? Vi ska tvätta. Är det någon som vill tvätta kläder? Ja! Ja, gud vad kul det var att tvätta kläder helt plötsligt. Gå och lägg er nu. Nej, puss och godnatt. Ja, man skulle ju kunna tänka så att man använder duschen i servicehuset, men nej, nej, nej. Vi har ju egen utomhusdusch och har ju skaffat ett tält och har man grejerna då får man ju använda dem också tycker jag. Det stod ju även som en rekommendation här att ha en egen dusch, använda den. Ja, corona säkert är ju att inte behöva gå till servicehuset. Ja. Så att, ja, nu måste vi titta in i duschtältet. Här har vi Moa som låtsas duscha. Liksom. Ja, men här, ja, precis kan man ställa sin dubbeldusch där då på ena sidan. Och så kan ni installera 73 olika produkter på den andra sidan. Ja, nej men cool grej. Nu ska vi bara... Och den här vi ställer från Amazon. Amazon, vad kostar den sån här då? Spänn. Ja, inte farligt tycker jag. Nej, jag tyckte det var okej. Liksom det billigaste stället. Ja. Inte och så igen. Om man tänker så här ekonomiskt nu då, 250 spänn. Om vi ska gå och duscha här, då kostar det 5 kronor för 5 minuter. Ja. Och så är vi 11 stycken, 10 stycken är vi. Så tjejerna behöver i alla fall 2. Ja. En kvart. Ja, men du har sett 2-3 gånger. Alltså om hela familjen ska gå och duscha, då kanske vi använder 20 omgångar. Alltså 20 gånger 5 minuter. Mm. Alltså om alla ska få duscha var och en. Ja. Och hur mycket pengar blir inte det då? Ja, det är ju en 100 rakt av. Du har ju ändå betalt redan för vatten, vin, ja.
matrassen. Precis. Ja, så det här blir coolt. Så, Linda, hoppa in och duscha. Ja, ska du filma det? Ja. Men vi måste ställa den där bak. Ja, vi flyttar den till den duschen här. Det kan ju vara en fördel. Jag ser inte. Oj, hur ska det här gå? Hjälp, akta husvagnen. Jag kommer fälla ihop den. Ja, gud, ni kommer ju ramla med den där. Nu är ni nere i sjön. Oj, oj, oj. När man har det så här får man inte ens stänga den. Där är inget fart. Nej, precis. När det kommer något motionsgäng här på andra sidan sjön, Linda. Hur lång duschslang har vi? Inte jättelång. Ja, då får man stå där, ja. Nej, men där är ingen som ser in. Det fanns inga tältpinnar med henne. Jo då, man måste ju sätta fast den här. Annars... När den här lyfter, när man står här. Så står man här naken och duschar. Helt för sig själv liksom. Oj då, det var tältet. Tjingeling. Ja, nej men... Nej. Ja, alltså där. Spika fast den där. Nu så har vi ju våran dusch redo. Du börjar? Ja, du får det. Hur bra trycker du? Ja, jag vet inte. Det har du en sån. Jag inte den är den på. Hur gjorde du det här nere? Nu vill jag se. Vad hände? Här. On, där. Åh, coolt. Ja, och så hur varmt man vill ha. Men alltså, det, wow! Och här är det lås på, så det är viktiga grejer. Ja, det här är en viktig grej det, ja. Ja, och nu, om du har den på on, där behöver jag byta packning, ser det ut som. Ja, men on och sen trycker man på den där, så kommer det vatten. Inte bra. Det här är ju ganska coolt. Men det var inte så bra. Den kanske är inte använd så mycket, jag vet inte. Den är ganska använd. Ja, nej, men det blir inte. Det här kommer bli så bra. Man kanske kan byta, eller ja, precis, det har man en här. Det är ja. Inte bara att byta. Ja, men det finns ju munstycken som har sån där som man kan byta till. Ja, sån här som man har i handfatet om man ska tvätta punanin om man sitter på toa. Ja. Här kommer det snö. Eller? Ja. Eller inte det man har gjort med den? Det var mycket snack om den där idag. Om punanin, ja. Vi har pratat idag, mycket om det. Ja. Men det är ju också en väldigt viktig grej. Oh, ja. Gud. Men, den hänger ju med liksom. Den gör ju det, den är ju där den är liksom. Och ja. Så. Vad ska jag fick allting med. Ja. Duschgrejer fram. Ja, snyggt. Nu tar familjen och fräschar till sig. Ja, vi säger väl god morgon nu då, fast det är mitt i dagen. Vi har inte filmat någonting än. Det är lördag och vi har varit vid husvagnen, äter frukost, grejsar på, äter lunch. Och nu har vi tagit bilen och åkt iväg. Erik, jag och barnen. Linda är kvar vid husvagnen. Hon vill inte med på det här. Men vi har i alla fall tagit oss till Trollskogen. Här kommer någon och springer. Det är något... Ölands Ultra också, någon tävling här, någon springer och grejer. I alla fall, nu ska vi kolla vad Trollskogen har att erbjuda. Vad tror ni att Trollskogen är för någonting, Signe? Vad tror du det finns här? Björnar. Okej. Okay. Troll. Kanske troll, tror jag. Vi får se. Också kaffeklättet där. Ja. Ja. Och så ugglor. Och ugglor. Ugglor. Vad sa du? Nej, jag tror vi ska gå åt det där hållet, va? Eller? Vad är det, Signe? Jag vill ligga ner. I vagnen? Men tur är ju där. Hittar du ett hål i trädet? Ja, hittar ett hål i trädet. Wow. Ja, det var det. Det trädet ser lite grann ut som att det har ruttnat inifrån. Häftmin, det kanske. Ja. Har du hål där? Ja. Ja. En
hål i många träd här. Ja, här går jag runt och känner mig som om jag vore min egen pappa. Typiskt pappa att tvinga oss att gå runt i trollskogen och kolla på saker. När vi kollar på Svix, det här gamla vraket av den här båten som förliste där i början på 1900-talet. Alltså, jag gillar ju sånt här nu. Okej, okay, väldigt tacksam över att min... Har du tagit döda gubbar? Nej, de har inte dött. De dog inte, de som var, oj, var på båten. Nej, men de var ute och segla och så kom det en storm. Ja. Och sen då? Här står de vraket Svix. Här kan vi titta. Ja, för så här var det. De här gubbarna, de åkte med den här båten. Och så skulle de åka hem och fira jul. De hade varit borta och så skulle de komma hem nu. Det här var från Åland, det är en annan nu. Och 1926 så var de på väg hem från Tyskland och skulle till Mariehamn. Men det kom en storm och då var de tvungna att skulle de försöka åka in bakom. Ni vet där fyren, där långa Erik var, som vi kollade på igår. Då skulle de åka in bakom den, men de fastnade här ute. Och så åkte de in i land och så var det snö och så var det 2 dagar innan julafton. Och så hittade de en stuga där de kunde få värme. Och så alla överlevde. Det var ju bra. Ja. De dog inte. De dog inte. Nej, de dog inte. Det, ja, de hade en liten båt med sig som de åkte in till land med. Mm. Jag är väldigt tacksam över att jag har gjort såna här saker som barn, så att jag tackar mina föräldrar för det, att jag har fått lära mig mycket då, och nu håller jag på liksom att återuppspela det här för våra egna barn. Men det, jag tycker det är väldigt intressant att kolla på såna här saker när man är ute på resor och så, och där är vi olika. Men vi fortsätter våran vandring mot den norra udden för att fika. Här, gott folk, har vi Trolleken. Den här minns jag när jag var barn. Då hade de inte det här staketet runt den. Utan då kunde man gå ända fram till den och klättra i den, vilket man inte fick. Men jag vet också att det finns en bild när jag och mina syskon har klättrat upp i den här. Ajabaja på den. Numera så har de väl kommit på att de behöver vara lite mer rädda om den här eken när turister kommer. Och det är ju bra. Man ska vara försiktig här, för att den här är ju typ 900 år gammal. Och de här grenarna, man ser den här grenen är ju död till exempel. Kolla, det är en pil här och en jättestenig väg. Ja. Ditåt. Jajamän, då går vi åt det här hållet. Ja, kolla här. Ja, hörrni, det är med blod, svett och tårar, sa Erik alldeles just här, som vi gör denna vandring. Tror jag barnen här behöver fika, för nu börjar det vara lite gnörligt. Va? Vad var det? Kolla! Ja? Vad är det? Du är så lång. Kolla de här häftiga tallarna. Ja. Har ni sett vilka häftiga tallar? Träden är häftiga. Ja. Nej, det är som det här.
Ja, precis. Den ser ut så här. Alldeles snirklig och... Ja. Ja. Som ett tumavtryck. Så här. Eller? Blöder du inte? Nej, vad bra. Ja. Vad ska vi göra för vandring imorgon då? Är det någon som har någon idé? Vad säger du, Erik? Det är ju basic. Ja, ja, ja. Nej, det är ju fjantigt. Ja, men titta, här finns en bänk. Vi kan faktiskt stanna där om vi vill. Ska vi ta paus? Ska vi ta paus här? Ja, då pausar vi här och så äter vi lite fika och dricker lite saft. Kolla här. Ser du? Ser du fågeln? Kan den flyga? Det tror jag. Om man vill äta den. Jag tror att den vill ha lite fika. Eller? Ja. Den har ju också varit här i trollskogen alldeles slut och svettig och blöder. Och... Den vill inte ha. Vill den inte ha? Nej. Den sitter på där och äter sin egen mat. Okej. Okay. Och där är den också. Och såna här. Ja, vad bra. Fika! Kom ner där, eller? Är det där? Det är människan som har hackat här. Det är monster. Eller så går vi dit. Det går ner. Här gör man kära. Eller gjorde kära förut. Så man är nere på båten. Så, då är vi tillbaks på campingen. Alla är helt slutkörda och typ hatar mig. Ja. De kommer tycka om det här sen, när de har minnen från det här, när de blir vuxna, hoppas jag. I alla fall, så ja. Nej, vi ska fika. Da-da! Vi svängde förbi och köpte jordgubbar. Glass. Nej, det gick inte heller hem. Grädde. Birk, vill du ha eller? Du gillar sånt här. Sån där glass. Och en sån här. Ja, nu behöver vi fylla på med lite energi här. Klockan är en kvart över tre kanske eller något sånt här. Så att det är läge för lite mellis. Den här utflykten tog faktiskt lite längre tid än jag trodde. Nu är alla super liksom. Ja, jag vet det. Det var därför jag tänkte att jag ska muta dem med någonting gott nu då. Så kommer jag lägga ut i bortklippsmaterial sen nu när Moa pratar om våra grannar som kom hit klockan 20.30 med barn och ska sätta upp ett tält. Det är ju en prövning för familjen, hör man ju ända hit. Då hör ni, börjar klockan att vara 9 på kvällen och... vad har vi gjort? Vi har ätit middag. Innan det var jag tränade. Ungarna har åkt i en sån här trampbil. Och ja, vi har liksom bara chillat här på campingen. Linda har tvättat och hängt i. Och jag har duschat i vår fantastiska utedusch som vi har. Ja, allting bara flyter på just nu. Unga, de små barnen, de somnar ganska fort idag. Det blir väl så när man har varit ute på en sån här skogspromenad 4,5 kilometer. Då borde man vara lite trött. Och det var de. Jag tror att vi andra också kommer somna ganska ovaggade. Erik har gnällt om att han är trött. Han sitter här också. Jag är alldeles trött i benen. Ja, men...
lördag kväll var det, och vi kommer att packa ihop här ute och gå in, för nu börjar solen gå ner och myggen och flugorna kommer fram. Linda håller på med en jordgubbstårta där inne som vi ska äta till kvällsfika, bara för att det är gott. Typ så. Sen ska vi fundera på vad vi ska göra imorgon. Då är det söndag och man vet inte riktigt vad man har tänkt sig. I och med det så tror jag att vi tar och rundar av den här vloggen. Och så kommer ni ihåg att tumma upp det här, prenumerera på kanalen. Följ oss på Instagram om ni inte gör det, för där uppdaterar vi ganska mycket. Speciellt nu när vi är ute på resande fot. Det är massa inlägg varje dag där. Så får ni hänga med oss vidare här nu då på Böda och Öland och se vad vi ska hitta på för någonting. Ha det gott! Hej då!